Ja, ni är ju ståtliga, det får jag säga. Men ni skulle kunna röra er framåt i eldarna så man kunde få liksom känslan av att ni jobbar. Ja. Jag ska bara titta lite. Här blir det bra. Ja. Nu så. Är du nöjd nu? Ja, jo men alltså det... Kommer så på. Ja. Jag bara ville liksom att ni skulle se ut som att ni jobbar. Men tränningsspelaren sitter inne ju, så det är bara reserv. Ska vi se ut som vi gjorde? Ja, längst ner så serveras glögg. En klick utav hushjälp PRO som ska fira Lucia med grillning och med sång. Lucia-sång. Där kommer Lucia hit. Välkommen du gode
Glans över vita skogar, himmelens kronor med gnistrande ljus, glimmande bågar i alla Guds hus, sant som är sjungen från tid till tid, eviga längtan till ljus och frid. Ljus, strålande, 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 glans över vita skogar. Stjärnan som speglas i ditt öga, vem tog mörkret bort i deras blick din första natt? Vem har flätat kronan av strån kring din panna? Vem har fört det viset till vårt stall, din kärleksskatt? Är du en av tusen små? Är du han de väntar på? Du, mitt lilla barn, en ängel i ditt namn. Är du jordens dolda skatt? Jag fått skydda denna natt. Är det själva himlen som jag gungar i min famn? Vem har väckt en rädsla som lärt ditt hjärta gråta? Varför tar din hand så hårt ett grepp om mammas hår? Runt oss dansar skuggor, nu är ängeln borta. Han sa så mycket vackert, mycket mer än jag förstår. Är du en av tusen små? Är du han de väntar på? Stora skatt, jag fått skydda denna natt. Är det själva himlen som jag gungar i min famn? Giv att dina dagar får bli till andras glädje. Giv att alla möter dig med kärlek mild och god. Aldrig ska jag glömma de ord som jag fick höra. Vad som än oss händer vill jag ge oss kraft och mod. Är du en av tusen små? Är du han de väntar på? Du, mitt lilla barn, en ängel i ditt namn. Är du jordens dolda skatt? Jag fått skydda denna natt. Är det själva himlen som jag gungar i min famn? Det strålar en världen och rönar ett mitt i öster på himlen hon står. Hon lyste i söder stad och strid i nära 2000 år. När dagen blev
Santa Lucia. Stora stykar ligger på den, tack för stor klass. Ja, visst gör det. Bra, okej. Här kan man ha. Jag kan inte räkna. Så vill ni att jag ska få plats här? Är det som korv på det? Ja, du ska ha korv för. Nej, jag äter fläskschnitzel. Jag sa messersmitt. Ja, det är sånt. Ska vi benskorva det? Vanlig sån där enkel korv kan ju inte jag. Det förstår jag. Med den kameran. Jag får inte med dem. Men här var en Bamse-grill också. Jag ser 3 stycken, 4 Bamse. Är det våra som är Bamse? Ja, det måste det vara. Ja, man kan ju inte vara. Vi håller oss till lite kvällsstart också kanske. Nej. Här står de riktigt och blir saglar.